sätt så säger jag inte tror du fanns. Och hennes knäende följer inga enkla lagar om obalans. Hon har små band runt sina handleder och andra i sitt hår. Och hon är som man skulle vänta länge på om man fick en chans. Så flyttar höfterna försiktigt när hon går. Hon har ett sätt att läsa, men bara jag förstår.